Innan vi börjar prata film, det visar sig nämligen att du i rakt nedstigande led är släkt med original Karl och Ada. Ja, de som är förebilden för Karl och Ada. Det är alltså min farmor Mary Svensson. Hennes föräldrar var Karl och Ada Nicolina i Haga i Göteborg. Som hade... De hette Karl och Ada. Karl och Ada. Karl och Ada Nicolina. Prosit. Är det de som står staty? De står staty på Liseberg och de är alltså farmors föräldrar. Och hur tycker du att det här arvet finns kvar i dig? Ja... Jag kan ju dra dåliga vitsar, men det ska vi inte göra. Nej. Jag drog en här för, men den hördes inte. Jag drar den då. Jag målade ett staket. Det var vitsen. Och men vad är poängen? Hästen är poängen. Urvattnats lite den här förmågan genom generationerna.